Nu är det Sjön igen. Nu är det Kajsa. Show. Han ska showa. Nej. Ja, jag vet. Spela utan. Det räcker inte med att vinna. Det här är typ... Han är ganska bra fysik. Här ska han ju vinna. Eller det är grönt i underbrunt. Väldigt underbrunt. Ja, den här måste han vinna mot, annars jävla. Den andra har ju för dålig struktur. Döm utan det. Ja, man har ju för dålig att nu har han blivit... Ja, nej, han ser han står med ben också. Kajsa kommer snart kasta. Mitt svep bra. Jag tror det blir ryggkast. Killen kommer få flyga. Som det känns som han står just nu. Hörde han ropar Nagge. Kast. Säger Nagge. Alltså är för upprätt. Han är för lite tung. Oh! Ja, det var... Ja, du. Nej. Där. Skön. Så det, han försöker gå och hacka på benen. Han kör lite för småfult kanske. Alltså åker inte den här killen på ett kast snart så då gråter jag. Ja. Det är ganska kul att se den gråta också faktiskt. Kom igen Kajsa! Ja, men han är defensiv. Ja, men Han låter ju Kajsa grattis. jo, defensiv. Varför är han defensiv? För att han hänger inte riktigt med. Då blir det ju defensiv. Kajsa har ju övertaget. Det är inte någon strategi tror jag att han kör defensivt med flit. Utan han blir tvingad. Oh. Nu blir han upp då. Han kommer inte hinna. Han är i fördel i alla fall. Om man har fått en varning där. Det är det som det... Ja, det kanske det är. Ja. Det kan vara varning. Defensivt. Passivitet kanske. Bara inte gå bort sig. Det enda han kan åka på det är för att han typ går bort sig själv på något sätt. Ja, Ippon. Ja, men att han råkar satsa på någonting så åker han själv om konto. Oj! Slut! Jo, han landade på sidan. Kul. Turskicklighet. Så jag måste slita så fort på fingrarna där. Det är bara att träna dem. Oj! Han kontrades. Han fick den ändå. Jag ringer dig sen när du ska göra det. Ja, jag kan inte. Nej, det blev ingenting. Eftersom han står och ser. Han leder med 1-0. Eftersom han rullar med tänkte jag klängde fast på sig. På ryggen.
förstår inte så jäkla lång tid på sig. Jo. Ja, det var ju artigt.